Hey Google, hva skal det bli for vær i morgen? Fy fan, det lukkar med pengen. Då kommer vi vinna för helvete. Spinbot confirmed på Cabane. Cabane? Cabane från LO. Här kör vi. Jag har veteranstart här på B. Vi springer ju B. Ska du stå kvar då när det snart kommer starta? Eller ska du springa också? Nej, jag springer. Okej, okay. Floppien står. Ja, storkuken. Han står och mjölkar ut den fortfarande. Jag satt och kissade. Jag trodde aldrig det skulle ta slut. Han lider av en sån jävla droppsnopp. Vad han har droppsnopp? Sjukast att det kommer en eld ifrån mörker. Alltså. Okay. Fan, jag trillar ner. Jag får väl springa upp och ta bomben då. Ja, men den idioten. Oh, det är en i dörren. Det är en dörren. Jättebra. Den rundan hade vi ju. Mm. Men han var tvungen att gå AFK. Jag sa till er. Vänta med det. Sa till er. En i mörka. En inne på sajt. Inne sajt han är också. Ja. Höger om dig. Där, ja. Synd du inte levde lite längre så att hampa han tillbaka. Men hur länge kan man kissa? Han förstår väl, alltså, eller va? Nej, nej. Han... Kan man stjäla bomben ifrån någon som har... Nej, den droppar sig för en stund. Vi hade väl ändå solid 2-3 minuters uppvärmning där, va? Ja. Ja, men han bryr sig inte. Han sitter och skriver inte till mig på, från Härsurf nu på Instagram. Det har han en tillgång till. Tack. Är han bannad på Instagram sen obsceniteterna på Babel? Han har inga ansvar. Säkra så. Snyggt, Emil. Håll lös. Jag kan bara lösa den killen också. Ja, då fick han ta mig, satan. Ja, bra. Då kan vi skälla ut Hampe utan att vara alldeles farliga på honom nu när han kommer tillbaka. Alltså, går han ett varv och snackar med färsan som är på besök och sånt också när han... Okej. Okay. Nej, han skiter i vilket. Det är det handlar om. Han bara, nej, men jag känner inte för att komma tillbaka. Jag hittar något annat här. Han sitter och kollar någon serie eller något. Jaha, ja, ja. Ni kan gå in och följa oss på Instagram. Ja, men vad fan är en dum i huvudet? Jag ringer honom och frågar det. Jag blev kickad. Ja, no shit. Var har du varit? Reconnect. Vad gjorde du, ärligt nu? Det kom mer än kiss. Det kissa och vad gjorde du? Du gick fram förbi din fjälla. Berätta, var ärlig. Jag bajsade. Det kom blod i mitt kissa. Denna videon är i samarbete med BookBeat. Och då tänker ju du, men är inte BookBeat den här appen där man både kan lyssna på och läsa böcker direkt i sin mobiltelefon? Det stämmer faktiskt. Om du inte redan har provat BookBeat tidigare så ska vi ge dig en anledning. Med koden SLASK50 så får du 50 dagars gratis provperiod. Och eftersom att du nu självklart kommer vilja testa BookBeat så vill jag passa på att tipsa om tre riktigt bra böcker. Vi har Sovande jättar av Sylvain Neuville. Vi har Dark Matter av Blake Crouch. Sist men inte minst Institutet av Stephen King. Följ länken som finns i beskrivningen. Aktivera koden SLASK50. Luta dig tillbaka och njut. En läge. Jag gör en sån här smoke. Den är bra. Och sen så gör jag en flash där på vänster sidan så. Mycket bra. Kolla, fick kill direkt. Kolla. Bra, Hampe. Jag har sett på TV och sånt. Flashar över där så. Sätt dig på en Instagram. Det är så real. Det är en stjärna. Hej. Sorry, Emil. Lägger eld i fönstret där. Bra. Nu har du fan kattat en massa granater. Det är jättebra. Sugen på fönstret, bara som du vet. Vi missar elden. Alltså, Flappy. I'm back. Det var fint att få späcka dig med alla granater och att du liksom berättar Tack. Vad du gör och sånt. Såg du att jag missade den i fönstret? Jag såg allt. Men det var rätt kul ändå. Jag kliver ut först nu på loggen här så jag kan ta en flash till om någon. Världens bästa. Fixar jag, Tim. Du fixar jag. Är det världens bästa, Emil? Okej, okay. Jag kan inte ta mitt vägen. En till höger, en mot och en till vänster. Wow. Oh. Du backar in i elden. Backar elden. Nu står du i elden igen.
Herregud, Kar. Får jag på PTSD? Släng den! Ja, han står på andra sidan. Kuttag med. Oh. Jävlar vad han dansar! Det var en av våra stoltaste ögonblick på lång där. Jag fångade den. Aj. En kommer mörka och en CT. En mörka, en CT. Ja, bara vi vänder då. Ja, det var ju... Special lower. Vad sa du? Special lower. Ja. Åh, oh, helvete, du? Hello? Flash lower! Jaha. Jag hörde inte flash. Vad hörde du? Jag går lower, tyckte han sa. Ja. Jag tyckte det lät som Emil sa. Släng gärna en flash. Kanske på lower. Jag hörde väldigt tydligt flasha lower. Nej. Alltså, vad är det för timing? Lyckades starta. Han går in precis när jag flashar över. Mackan Ramis Google Nest mitt i allt snack. Hej Google, spela Gasolina. Gör vi av då? Yeah. Fick du en sån vattenflasksprut på det, Danny? Ja. Det var en close. Helvete vad rädd jag blev. Abigail Deluxus Maximus. Lägger den där. Sätt dig ner. Hej Google! Vad ska det bli för väder imorgon? Vi är hey, family Google. Friendly nu. Spela Razor Tongue med DJ Mendes. Ah, fittan i CT från. Ska Emil ha drupp? Emil. Emil. Det säger Rebeckas mormor till hennes kusin som heter Emil. Emil. Kommer Emil och Ruben också? Vad tar du? Hej Google! Hur mustar man äpplen? Tycker du att de är röven? Oj, beslutsångest. Jag tänkte att ta han i luften, tuk, tuk, tuk. Och sen så den andra. Det kunde varit en riktigt nice transfer, så att säga. Hej Google, läs upp nyheterna. Hej Google, läs upp alla kända decimaler på pi. Oh, jävlar. Jag blev lång. Hej Siri. Skicka sms till mamma. Det kommer mörka. Med meddelandet jag vill äta din f***. Måla mörka. Vad tror ni då? De är ute. Jag har stämt. Jag vill bara ha killen. Han gick på den. Min mobil vaknar i alla fall när jag sa. Den börjar. Hej Siri, ring pappa. Hej Google, stäng av alla aktiva enheter. Hej Google, tänd lamporna. Men vad? Minus 81. Tanja, du måste döda honom för att annars kan han... det var... Vakta mörka. Den har ju vaden. Det är plantat dålig plant, men du kan vänta ut den. Han har inget kit, de har eko. Ah, nätter han, man. Ja, vad är det för fan? Nu gjort det. Hej Siri, ring 112. Kralfa. Vad, rygg? Var fan kom han ifrån? Rygg. Kollar du inte pitten? Jag dödade en i pitten. Okay. Jag dödade en i pitten. Han måste ha ruffat middag eller någonting. Hallå! Busy. Jag är åt den. Jag missar. Hallå där! Wow! Fuck! Akta mörka. Mörka kaffe. Nu är vi en inne på den. Oh, spray transfer from hell! Look at Alpha Storm! Varför fan vill vi splittas? Vi...
Vi bara klev på så bra på A, Emil. Ja, men vi var kingar då. Ja, fan vad vi hade... Där var en AVP, fan. Vi hade A så jävla bra och sen plantas bomben B. Fan vad det gick bra. Vi gör så igen, vi bara splittar oss. Grejen med CS är att du ska spela som om du tror att vi ska ta den sajten. Åh, snyggt. Uppe, längst upp. Flasha honom. Uppe till höger nu. Längst fram höger. Körde vi samma taktik igen? Ja. Yep. Det funkar hur bra som helst. Ja, men du står i målen! Pilla sig i dumpen. A-set. Kanske. Det blir svårt. Boy ace kanske. Den är där kanske. Oh! Oh! Jävlar, stod det i armbögen så den siktar neråt eller? Ja, precis. Kör du den hälsa på kanten? Är du dropp team? Nej. Nej. Låt mig vara, jag vill ta din jävla grejer, pedo. Snyggt. Hulk du är. Jag är bra med den här, ja. Oh, nu har vi bomben på A och V här. Det är inte så jävla, fuck. Vi går alltid fel, Emil. Ja, du och jag är verkligen ursynk. En. Minus 63. Hallå, brossan. Det gör han bra. Min tjej är jätteduktig på att härma jätter. Gör din bästa get, Tim. Ah! Oh, det var ändå bra. Jugel. Börja, CV! Nej, han stod där och väntade. Bomben är B ju. Sjukt. Vi har en gubbe på B. Bombel är B, ja. Bombel är B. Bubbel är B. Någon har kastat eld på bomben på B. Nu är döda. Så ska vi se om det blir... Sluta nejda här nu, jag är här. Åh, du, det hängde löst den. Det var till och med en getbebis ju. Hon är skitduktig på det. Men det är inte bara därför jag är tillsammans med henne. Exakt. Jävlar, vad rädd. Var är karln? Jag ska kolla här borta. Jag har kollat om han är AFK eller vad. Grattis. Här har du mackan. Jag vet inte, du skriver in det här egentligen, men visst. Tack för att du tittade och tack till BookBeat. Se nu till att testa BookBeat gratis i 50 dagar med koden SLASK50. Länk i beskrivningen. Hej hej!